Ja, nu sitter vi här för att prata pris, och inte vilket pris som helst, utan faktiskt Sveriges största teaterpris, som råkar vara Svenska Dagbladets eget pris, nämligen Thalia-priset, som delades ut igår på Stockholms stadsteater och gick till den norska regissören Alexander Mark Eidem, som i vår har varit aktuell med föreställningen De tre musketörerna. Ja, Lars, var det ett enkelt val, eller? Ja, särskilt som vi då har hela spelåret och då har, ja, kan lägga till Tre systrar på, som gick i höstas upp på Stadsteatern också. Och det är väl kanske just därför, det kanske är just den här otroliga bredden mellan den här subtila, behärskade, existentiella Tre systrar och den här otroligt muntra, nästan gapiga. Ja, och man skulle kunna tänka sig att en annan regissör skulle kunna förlora på just den bredden, men varför gör inte han det? Nej, alltså, jag tycker, nu är det ju alltid så att en person får ett pris därför att han står på allt han har gjort, kan man säga, genom åren. Men han gjorde ju också Djungelboken, och där fanns ju också det där. Men, därför att han är en mästare på att utvinna kvaliteter och skådespelare, tycker vi. Och därför att också det manus han har gjort, alltså det är verkligen en utgångspunkt, Dumas. Men det som är resultatet är ju någonting helt annat. Alltså det är någon slags allåldersföreställning som handlar väldigt mycket om kön och konstruerade kön och vad man kan tillåta och inte tillåta. Mm. Som är jätteintressant. Och det, just den här bredden gör ju också, han älskas ju inte bara av er kritiker utan även av publiken. För det är ju de föreställningar på Stadsteatern som verkligen alltid är utsålda. Hur får ni ihop det där? Nej, men det är rena konsertstämningen. Jag såg ju om det nu då för andra gången och det var lika fantastiskt. Och då, där sitter det då hela salongen fylld av 14-åringar och 85-åringar. Mm. Alltså, och alla förenas i ett jubel över. Det finns en eufori i det här. Alltså, det finns en livsglädje. Även om den, alltså, den inte uppsättningen i sig skyr inte problematiseringar. Nej. Tvärtom. Men det finns en energi i det som är helt fantastisk. Och vad kan man se fram emot framöver av Alexander Mark Eidem? Vet du vad han är? Han ska ju göra Brecht. Han ska ju faktiskt göra Puntila. Just det, på Stadsteatern också. Ja, just det. Och jag hoppas att den också blir av samma klass. Med Dan Ekborg och Fares Fares.